Hejsan, Anders Tedestrand heter jag. Jag tänker läsa en text som jag har skrivit. Och den texten har kommit till efter en rätt lång debatt som jag hade med en massa andra människor på SVT:s debattsida. Och det handlade om ett inlägg som Gudrun Schyman och kvinna som heter Sonna skrivit. Och det är vars man för fram den gamla tanken som så många bär på, att när det gäller behandling av missbruksproblem bland annat, så ska man alltid mest se till individen och man ska ha mångfald av metoder. Och jag håller inte alls med, utan precis den illusionen eller den föreställningen gör att vi inte kan ta till oss den lösning som krävs för den här typen av problem. För det handlar nämligen om komplexitet. Så jag vill läsa det här. Efter många och långa debatter i den här debattråden har nya insikter om hur problematiken ska förklaras vuxit fram i mig. Om det kan förstås vet jag inte, jag gör ett försök. Mångfald av olika behandlingsmetoder som grundas i att vi har olika bakgrund, olika tänk, olika personlighet och så vidare, har blivit ett mantra som förs ut i olika sammanhang. Förutom här, utan jag kan se det när det förs ut bland regeringens ansvariga för de här sakfrågorna. Psykologer, psykoterapeuter, psykiatriker. Och i princip alla tror att det är sant. Jag påstår att det är precis tvärtom. Om människor som drabbas av missbruk eller andra svåra komplexa tillstånd ska kunna bli en del av oss människor som kan leva i och få en chans att uppleva mångfald av kultur, mat, att få välja vilken bil man ska köpa, eller vilken cykel man ska köpa, eller vilken färg på strumporna man ska ha, och andra mångfaldspositiva upplevelser. Då krävs exakt det motsatta om dessa människor ska nå det tillstånd där förespråkarna för mångfald inom behandling finns. Sammanblandningen är total. Om vi tänker orientering i skogen. Vi tänker oss att missbrukarna står på den ena sidan av skogen. Och mångfaldsmänniskorna ropar från den andra sidan. Kom hit, orientera er hit. För här finns det goda livet. Här finns ett välmående, olika mat, olika kultur och annat njutbart. Så kom hit, orientera er hit. Men här gör mångfaldsmänniskorna ett stort misstag. Eftersom man lever i en mångfald så tror man att mångfald gäller allt. Även att orientera sig genom en skog. Så var det verkligen innan kartor fanns. Även inom detta område. Idag skulle ingen mångfaldsmänniska ropa till någon på andra sidan skogen. Kom hit och använd vilken metod som helst. Välj den som passar dig. Det blir bäst. Självklart inte. Det skulle inte mångfaldsmänniskan säga idag. Utan mångfaldsmänniskan skulle säga: glöm inte kartan. Akta dig för att gå vilse. För då kanske du dör. Och så tydligt är det inom nästan alla områden där komplexitet ska lösas idag. Förutom där vi fastnat tankemässigt. Och det är i synnerhet inom psykologi och missbruksområdena. Där tänker vi fullständigt galet, menar jag. Det är inget konstigt. Därför att vi är präglade att inte tänka karta inom detta område.
Vi är präglade att det inte går att skapa en generell karta inom detta område, som inom skogsorientering. Det här är verkligheten för all komplexitet som ska lösas. Trots alla förklaringar så är mångfaldsmänniskorna fast i denna illusion när det gäller komplex problemlösning för livsproblem. Som om det handlar om att välja vilken låt man ska lyssna på. Eller vilken maträtt man ska ta idag. Och så vidare. Det är ett misstag som måste rättas till om vi ska rädda liv. Mångfaldsmänniskorna måste förstå skillnaden mellan mat, kultur, välja dagis, köpa bil och annat som hör till mångfaldens värld. Komplex problemlösning hör definitivt inte hit. Inget komplext problem kan lösas genom mångfald i själva processen eller att man ska välja den rätta metoden. Däremot kan den rätta kartan som leder människan genom skogen leda till ett liv i mångfald. Denna sammanblandning är dödligt farlig. En felaktig karta för skogsorientering eller narkomanbehandling eller att lösa ett ångestproblem. Eller att komma till rätta med schizofreni kan vara skillnaden mellan liv och död. Eller ett liv i mångfald. Eller ett liv med ett oerhört lidande. På grund av att mångfaldsmänniskorna inte kan släppa sin illusion. Försök släppa greppet och ta till dig komplexitetslagarna. Det finns bara en enda ritning, röntgenbild, karta, flödesschema eller annan överblick som visar den verkliga terrängen som ska övervinnas. Inga gissningar, vare sig stora eller små, kan accepteras inom komplexitetens område utan att tillfoga stor skada för det som ska lösas. Och i detta fall är det människors möjlighet till ett liv i mångfald det handlar om. Människors möjlighet till att få ett värdigt och gott liv. Att bli fri från ett ohyggligt lidande. Allt annat är kontraproduktiv verksamhet i mångfaldens illusion inom detta komplexa område. Det var den text som jag skrev. Finns det då någon möjlighet att använda sig av denna karta, denna överblick? Ja, det gör det. Den är skapad. Den är vetenskapligt utvärderad, kritiskt granskad. Och den visar snabba processer. Varför visar den snabba processer? Alla kartor visar och skapar snabba processer i jämförelse med att försöka lösa problem med så mycket information utan en överblick, utan en karta. Du kan läsa mer om det här på www.tedestrandmetoden.se. Och där finns länkar både till olika förklaringstexter, olika videos som förklarar detta. Och med det önskar jag att du får en möjlighet att ta till dig det jag ser och det jag vill och önskar att du ska se. Så många behöver hjälp. Tack för mig.